Där har vi pucken, den ska i isen ifrån domare Niklasson, så vi kan sätta igång match nummer två. Det är 1-0 i matcher för Brynäs. Så studsar den där, pucktrissarna har sig lite grann, men den går ändå vägen till Djurgården genom Gradin. Och Delius. Svår passning och så blir det upp ett läge för Indrasis och titta på plockhandsken från Hamlin. Han förstår ändå när han kommer och deras. Han har ett pass där borta, men det är fortfarande mellan skridskor på en motspelare, Brynäs-spelare. Och det är ju så otroligt skönt för Rodelius också och för Andrén att få den där och nypa den åt. Plockhandsken har väckat sig. Varför har han gjort det? Ändå får han tag i den där rackaren. Oj, oj, oj. Så kan det smaska till bara. Han ställer också upp som skytt direkt nu på teckning. Han gör det och det är Kryger som ska ta teckningen, men det är Brynäs som vinner den genom Wessel. Magnarsson. Finns det möjligheter för just Lisson för mål och så är det väl ett självmål. Ja, Bertilsson som ska ge den. Självmål som sätter Djurgården i förarsätet. Han försöker spela lös där. Trycker tillbaka pucken. Kryger som kommer in söker bort till stolpen. Bertilssons klubba ser vi. Han vill ta bort den men styr en eget mål. Öppet ett samlat Djurgården nu. Keller, men han har trollat upp spelare på läktaren förr. Kimball. Oh. Den dragningen som är riktigt läcker, så kommer han inte till skottet. Returen i mål! Ja, mycket handlar om Keller när han kommer iväg eller kommer upp med pucken här, när han droppar och tar den långa bågen. Kindvalls sätt att agera mot Hammarlund och får in den här pucken i mål. Larsson. Delius är till att hålla Larsson på utsidan. Regin. Kommer inte riktigt till pucken. Men ja! Om jag förstår det rätt, där vänder om och sen sätter han den mot mål. Men sen var den tar på. Lugn och fin, lugn och fin. Liten touch på Delius. Liten touch. Mot klockan och konstaterar att nu är det bara 10 sekunder kvar. En sista push för Djurgården som letar en kvitteringspuck. Men det här kommer Brynäs att vinna. Brynäs kommer att ta 2-0 i matchen.